Jag heter Björn Kjellman. I den här programserien ska jag träffa och vara 8 kända svenskar. Tanken är nämligen att de ska få möta sig själva. Tjena. Gestaltade av mig. Och då är det de som ställer frågorna. När kände du dig älskad som barn? Och jag som ska försöka ge svaren. Precis, Plura. Du är så klok, Plura. Att vara. Premiär lördag 26 oktober på TV3.